ska man göra så? Slutar det att regna då? Det vet inte jag. Men händerna mår bra. Hej, klappa, klappa händerna. Det är väldigt bra. Klappa, klappa händerna så händerna mår bra. Om det börjar åska kan man stampa fötterna. Stampa, stampa fötterna. Det är väldigt bra. Varför ska man göra så? Slutar det att åska då? Det vet inte jag. Men fötterna mår bra. Hej! Stampa, stampa fötterna. Det är väldigt bra. Stampa, stampa fötterna. Så fötterna mår bra. Om det börjar blixtra kan man knäppa fingrarna. Knäppa, knäppa fingrarna. Det är väldigt bra. Varför ska man göra så? Sluta det att blixtra då? Det vet inte jag. Men fingrarna mår bra. Knäppa, knäppa fingrarna, det är väldigt bra. Knäppa, knäppa fingrarna, så fingrarna mår bra. Stampa, stampa fötterna, fötterna mår bra. Klappa, klappa händerna.